kommunfullmäktige från Kolari och Pajala mötte idag i Kolari. Vad för viktiga frågor diskuterade ni idag? Vi diskuterar samarbete. Samarbetet över gränserna, hur vi ska kunna arbeta tillsammans och möta de utmaningar som finns i samhället. Både i fråga om investeringar, arbeten, kompetensförsörjning och kriget i Ukraina. Kommunfullmäktige i Pajala bestämde i början av mars att bygga ny simhall. Hur ser ni Pajalas framtiden just nu? Just nu känns det jättebra. Vi har tagit flera stora investeringsbeslut. Vi ökar också i befolkning. Jag hörde att Kollari gjorde det, vilket är jätteroligt. Vi ser att det finns en framtidstro och jag hoppas ju verkligen att gruvan kommer att få det nya tillståndet, vilket gör att det blir ännu fler arbetstillfällen. Vi tittar mycket på vad som är attraktivt för ett samhälle och där bland annat badhus är en sak.